Med Tets mobila bredband gör det lite enklare för människor att leva på platser de älskar. Vi befinner oss i Flyksjö, byn mitt i skogen, strax utanför stan. Jag har ju lillebrorsan, han bor ju här borta, och sen har jag ju farsan här borta då, så att däremellan håller vi oss. Ja, jag och frugan, vi träffades ju på nätet. Vill du också ha ett mobilbredband som fungerar utanför stan? Besök net1.se eller din närmaste återförsäljare.